Som idag kallar Kruttornet, men som för 650 år sedan hette Lamberts torn. Ja, om vi kniper ihop ögonen och kisar, då kan vi se sådant som det en gång var. Vi kan blicka in i det förflutna. Här i tornet kommer snart Visby båda borgmästare att möta Visbyborgare och försöka lugna dem. För det behövs. Romarna, våra vänner och bundsförvanter är mäktigare än någon König. Vår stad är ointaglig. Våra murar är starka och hamnen kan hysa förstärkning från våra bröder i Hansan om så skulle behövas. Oss kvittar det väl lika om vår kung är dansk eller svensk, om han heter Valdemar eller Magnus. Bara vi får driva vår handel som vi vill. Bra! Vad har kung Magnus där uppe i Stockholm gjort för oss? Ingenting! Garnisch! Var alltså lugne. Ingen fara hotar er person, er egendom eller vår stad. Thank you.
Jag slutar gärna äta en funka kall, men så jag får riktigt ont i njurarna. Måste lite ljusare. Så jag kan inte ut. Vad heter det då? Så man ska skåra så man fick krus. Because I think it makes a lot of sense to have something on the way. De var riktigt duktiga, de flesta hade en kräva på den. Ja. Någon hade ju liksom vet med vagn, eller brydde sig inte om. Och, ja. Men när man gör rena så har man ju kommit upp på en del delar. Det var ganska skönt att det inte var 10. Ja. Ett var det. Det går med 10 också, men det är så svårt. Det är alltid någon som är lite tyst. Ja. Och inte får riktigt den hjälp de behöver. Men här så. Det blev sådär i alla fall. Ja, vi har fått en pumpslag. Viva! Välkommen! Sometimes you want and then it's good to know how to do it. The better stock you will have, and as an exceptional in the other direction, it was like for you was on the last banquet, the sea with fishes, that was fully clear. That was days of taking away the snow. Och glad blir han i alla. Vi har nio kuddar på marken.